Svaret är ja. Och då övergår vi till att debattera socialförsäkringsbetänkande 2, utgiftsområde 11, ekonomisk trygghet vid ålderdom. Talmannen och gruppledaren har kommit överens om följande regler för utgiftsområdesdebatterna. Fri replikrätt ska gälla för den första omgången talare, den så kallade utskottsrundan. Statsråd som deltar har också rätt till fri replikrätt på ledamöter i utskottsrundan. Ett replikskifte vid fri replikrätt kan omfatta högst två repliker. Den första repliken får inte överstiga 2 minuter och den andra repliken får inte överstiga 1 minut. Talartiden begränsas till 8 minuter. Och här startar vi debatten med anförande av Katarina Brännström, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Dagens debatt i socialförsäkringsutskottet om ekonomisk trygghet vid ålderdom i betänkandet SFU2, det är ett mycket angeläget område. Det handlar om hur ekonomin ser ut för äldre eller de som har passerat pensionsåldern men inte har en egen pension att leva på. I utgiftsområdet som vi nu 11 som vi nu debatterar så ingår 36,5 miljard. Och då är alltså inte de allmänna pensionerna inräknade. De ligger i ett särskilt separat pensionssystem. Här handlar det om garantipensioner, bostadstillägg, äldreförsörjningsstöd, men mera för de som har låga inkomster. Det är ju så att vi blir allt fler äldre i Sverige. Och det går väldigt snabbt. Antalet personer över 80 år beräknas öka med nära 50% på 10 år. Så närmare 2030 så kommer det finnas 800 000 personer som är över 80 år. Det här kommer vara en stor utmaning och ställa otroligt stora krav på framförallt kommunernas omsorg, på bra boenden men även på sjukvården liksom på statens kostnader till kommuner och regioner. En allt mer tydlig verklighetsbild framträder och det är tyvärr en utbredd otrygghet hos äldre. Om de stora bristerna i välfärden. Resultatet blir äldre som är oroliga för hur de ska klara sina sista år i livet. Denna verklighet innebär ju att vi måste först och främst se till att kommunerna får stora förstärkningar. Alltså generella statsbidrag. Och de ska gå till välfärden. Tyvärr gör inte regeringen detta. Man satsar på de med högst inkomster, man satsar på friår, familjeveckor och annat som faktiskt Sverige kanske inte har råd med. När samhällets resurser inte räcker till, då måste man göra rätt. Man måste göra rätt prioriteringar. Vi moderater kan aldrig prioritera ner de som behöver samhällets stöd mest. De som är sjuka, de allra äldsta, som är i stort behov av stöd och hjälp sina sista år i livet framför allt. Fru talman! Vi moderater säger att vi vill upprätthålla samhällskontraktet. Vad betyder det? Jo, att vi ska göra rätt saker för våra skattepengar. Vi ska värna välfärden, vi ska värna tryggheten och vi ska stärka kärnverksamheterna. Vi moderater tillför 14 miljarder till kommuner och landsting i vår budgetmotion 2020. Den omfattande ökning till välfärden för att täcka behoven och också motverka nedskärningarna. Vi ser ju idag hur många kommuner går på knäna. Vi har också en politik för att öka Sveriges tillväxt och stärka arbetslinjen. Det är ju bara så vi kan få goda finanser så vi får någonting att fördela. Det kommer vara helt avgörande när ekonomin vänder neråt. Och för att klara den demografiska utmaningen som vi står inför. Vi ska se till att alla som arbetar, alla som har arbetat, ska få mer pengar kvar i plånboken. Det måste alltid löna sig mer att arbeta. Och inte minst, vi sänker skatten för alla pensionärer. Alla ska få lite mer i plånboken. Inte bara för de som har högre pensioner, så som regeringen gör i sin budget. Det är faktiskt så att med moderat budget så skulle dubbelt så många pensionärer och nästan 3 gånger så många kvinnor få sänkt skatt jämfört med regeringsbudget. Det är stora skillnader.
I pensionsgruppen, där sex partier ingår, är vi helt överens om att förbättra och höja grundskyddet inom ålderspensionen. Det är bra. Det handlar alltså om en höjd garantipension, det handlar om höjda bostadstillägg för de med de allra lägsta pensionerna, vilket ju oftast är kvinnor. Vi har också varit eniga om en höjning av pensionsåldrarna. Det gör vi för att stärka pensionssystemet, men också för att stärka pensionerna för den enskilda människan när man går i pension. Ju mer man arbetar, ju högre pension. Sverige har ett stabilt pensionssystem och de allra flesta har ju en pension som de kan leva gott på. Därför att de flesta har en tjänstepension, det måste vi komma ihåg. Det är tjänstepensionerna som oftast ger en riktigt bra påfyllning och det ska vi vara glada för. Tjänstepension är ju någonting som oftast har kommit fram i förhandlingarna mellan arbetsmarknadens parter. Men så har vi också någonting som heter premiepensionssystemet. En liten men mycket viktig del för en bra pension. Där man själv bestämmer hur 2,5% av pensionsavgiften ska investeras. Här har tillväxten varit historiskt bra och många gånger högre i PPM-systemet än för den övriga pensionen. Det här ska vi verkligen vara rädda om. I det särskilda yttrandet skriver vi moderater att vi vill ta bort undantaget för flyktingar och andra skyddsbehövande som gör att det idag automatiskt får den här gruppen en svensk garantipension trots att de kan ha varit i Sverige en mycket kort tid. Vi vill att samma kvalificeringsregler ska gälla för alla. Det är i det här sammanhanget viktigt att påpeka att vi måste ju hålla en balans så att det alltid lönar sig att arbeta och att ha arbetat. Och att sänka skatten för alla pensionärer, det är Moderaternas sätt att se till att alla får mer i plånboken. Särskilt för dem med låga pensioner. Slutligen, fru talman, vi politiker måste se till att statens kärnuppgifter verkligen fungerar. En viktig del är att våra äldre har ett gott skydd när man behöver. Att kommunerna kan leverera välfärd till de behövande. Att sjukvården ger vård i tid. Detta kan sammanfattas så här. Medborgarna ska känna att de får valuta för sina skattepengar och att skatten ska användas på rätt sätt. Tack. Tack så mycket. Och nästa anförande hålls av Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna. Fru talman, en av Sverigedemokraternas prioriterade politiska frågor rör givetvis äldre. Våra äldre som under lång tid fått stå tillbaka och mött ständiga försämringar i deras vardag. Det är hög tid att deras ställning i vårt samhälle stärks betydligt. Men idag när varannan kommun kommer att spara in på de som behöver samhällets välfärd mest är det just äldre som drabbas hårdast. Det kan givetvis aldrig accepteras och därför tillskjuter vi 1 miljard kronor mer i budgeten i sin helhet för att kommunerna ska kunna klara av att möta de behov som finns och för att öka äldres levnadsstandard. Det är stort. Men just idag, fru talman, så är det specifikt utgiftsområde 11, ekonomisk trygghet vid ålderdom, som ska debatteras. Sammantaget anvisar Sverigedemokraterna här över 4 miljarder kronor. Mer än regeringen till ekonomisk trygghet vid ålderdom för år 2020. Eftersom vårt förslag till anslag inom utgiftsområdet ligger högre än regeringens har vi inte möjlighet att reservera oss mot regeringens förslag till förmån för vårt eget förslag. Det är så regelverket fungerar. Därför väljer vi att avstå ifrån ställningstagande. Istället så lägger vi fram ett särskilt yttrande som redovisar våra politiska förslag inom området. Som alla av oss redan vet är inte pensionärer i vårt land på något sätt en homogen grupp där allas vardag och livsstandard ser precis likadant ut. Det finns givetvis någon som lever gott på sin pension och är tillfreds med hur livet ter sig efter avslutad tjänst och inträdet i pensionärslivet har startat. Men så finns det också de som har en väldigt svår ekonomisk vardag där pengarna omöjligt räcker till varje månad. Situationen för dessa är alarmerande och akut. Idag lever över 300 000 pensionärer redan under fattigdomsgränsen i Sverige.
Statistiken rymmer både vad som måste beskrivas som social misär, men också ett mellanskikt som efter mer än 30 år av hårt arbete får oskäligt låg levnadsstandard. Att fler än 300 000 pensionärer redan lever under fattigdomsgränsen, det är en skam. Och det är inte värdigt ett välfärdsland som vårt. Sverigedemokraterna har föreslagit och budgeterat för en höjning av garantipensionen med 1 000 kronor per månad. Och för att nå upp till den ambitionen så föreslår vi därför en höjning med 800 i jämförelse med vad regeringen har föreslagit och som beslutats om en höjning om 200 kronor per månad. Den föreslagna åtgärden syftar dock inte enbart till att stärka socioekonomiskt svaga grupper bland äldre utan medför även en jämställdhetsreform. Bland äldre kvinnor uppbär ungefär varannan kvinna garantipension medan motsvarande siffra för äldre män uppgår till mer modesta 15%. För Sverigedemokraterna är det viktigt att varje person som når pensionsålder inte ska behöva leva på existensminimum och ständigt oroa sig för hur sista veckan innan pensionsbetalning ska hanteras. Ingen ska heller behöva arbeta långt över pensionsåldern för att övergången mellan lön och pension vore ekonomiskt förödande. För oss är det en prioriterad fråga att se till att skyddsnäten är så täckande att begreppet fattigpensionärer inte längre existerar. Fru talman, ensamhet, oönskad isolering och en stadig försämring av den psykiska hälsan hos äldre måste tas på stort allvar. Den ekonomiska situationen för individen är givetvis extremt viktig för hur individens vardag ser ut och leder givetvis hur välbefinnandet hos personen ser ut och därmed också hur personen mår. Vi ska på alla sätt vi förmår visa respekt och vördnad för den äldre generationen genom att se till att de har goda levnadsvillkor. Det är de som har byggt upp vår välfärd och det är vår uppgift att upprätthålla den och förbättra den så att vi stolt kan överlämna den till våra barn. Att känna meningsfullhet och delaktighet i samhället är oerhört viktiga delar av en människas välbefinnande. För oss förtroendevalda handlar det om att skapa förutsättningar för det som ger livsmod, livsglädje och en känsla av sammanhang. Ensamhet innebär en kronisk stress som ger fysiska uttryck, såsom att matlusten minskar, risken för kärlkramp, hjärtinfarkt och stroke ökar. Vi måste ta krafttag mot den skadliga ensamheten och väga in detta när olika politiska beslut ska tas. Det är inte minst viktigt när vi diskuterar den ekonomiska tryggheten vid ålderdom. Vi alla verkar här i vårt lilla land, ett land där vi betalar en av världens högsta skatter. Och vi svenskar är för all del positiva till att betala skatt som går till vår välfärd. Men då ska vår gemensamma skattekaka fördelas på ett sätt som är värdigt människor som bor här. Bland annat de som nått ålderdom. Därför anser vi att den så kallade pensionärsskatten ska tas bort och att pensionen ska betraktas som uppskjuten lön. Vad gäller ålderspensionssystemet vi har idag så är det inte långsiktigt finansiellt hållbart i den meningen att medborgarna inte får tillräckligt hög pension mätt som andel av slutlönen. Hela pensionssystemet är underfinansierat och inte anpassat till den demografiska utvecklingen. Exempelvis är prognosen för en genomsnittlig 80-talist som träder in på arbetsmarknaden vid 25 års ålder och arbetar fram till 67 år med en slutlön på 30 000 kronor per månad i nuvarande penningvärde då. Det betyder en inkomstpension på enbart 13 600 kronor i månaden. Och det är långt ifrån målbilden om 80% av slutlönen. Sålunda påkallar pensionsproblemet både kortsiktiga och långsiktiga åtgärder. Det är också viktigt att kunna underlätta ett privat pensionssparande. Därför bör det införas ett skattemässigt kraftigt gynnsamt pensionssparande som inte bara riktar sig till de som har högre inkomster och som i förlängningen ger individen möjlighet att antingen gå i pension tidigare eller att dryga ut den ordinarie ålderspensionen. Givetvis måste denna möjlighet finnas också för de som vill och kan pensionsspara själva för att så sätt kunna förlänga livet som pensionär och njuta av sina fritidsintressen och kanske barnbarn innan hälsan är för dålig att kunna göra det.
Sverigedemokraterna är kritiska till den kvalificeringsregel som finns idag. Den innebär att invandrare som beviljats uppehållstillstånd genom flyktingskäl eller övrigt skyddsbehov kan tillgodoräkna sig tid i hemlandet vid avgörande om garantipensionens storlek. Vi anser att detta är orimligt i allmänhet. Men också i synnerhet nu när ladorna ekar tomma, trots finansministerns tidigare uttalanden om att de är välfyllda. Så ser det ju inte ut. Och Sverigedemokraterna föreslår därför att denna så kallade kvalificeringsregel avskaffas. Fru talman, idag firar vi Lucia och julen står snart för dörren. En efterlängtad och älskad och underbar högtid för de flesta, då familjen ofta samlas för ett gemensamt firande i glädjens tecken. Som många beskriver är det just till jul utflyttade medlemmar i familjen söker sig hemåt för att umgås med sina nära och kära under en eller flera dagars gemenskap. Alla känner dock inte den lusten och glädjen utan möter istället den annalkande julen med ångest, pengabekymmer och ensamhet. Många är de äldre som skäms inför sina barn, att de inte har råd att bjuda på mat och har inte heller kanske yppat ett ord till dem hur illa ställt det är. Kanske är det barnen som istället bjuder hem sina föräldrar till sig och det kanske för all del kan fungera. Men, fru talman, den där fina dockan, legot eller snickarbältet som barnbarnen så hett önskat sig finns ingen möjlighet att köpa. Och många är de som då hellre stannar hemma i sin ensamhet istället för att skamsen komma till sina barnbarn utan att ha ett paket med sig. Och där ser jag att min tid har runnit iväg och jag vill, fru talman, med detta i alla fall önska dem som den generationen som har varit före oss att de har lämnat ett samhällsarv åt oss att förvalta på bästa sätt. Jag vill säga till dem inför den här stundande högtiden nu att må frid och värme, ljus och kärlek följa er under julhögtiden och resten av den kalla vintern. Må ingen av er behöva frysa eller vara hungriga. Tack. Tack så mycket och tack för den fina avslutningen. Men jag vill ändå påminna att vi är överens om tillsammans med talmannen och gruppledarna att tiden i talarstolen begränsas till 8 minuter. Men därav så betyder det att ni alla som är i utskottsrundan kan ta replik och utvidga debatten på det viset. Så det är så överenskommelsen är. Tack så mycket. Och då går nästa ord till Ida Gabrielsson, Vänsterpartiet, för anförande. Varsågod. Fru talman, skillnaderna människor emellan fortsätter att växa. Inte minst med regeringen och samarbetspartiernas förslag till budget. Vi blir allt äldre, sägs det, men det gäller inte alla. De stora klassklyftorna har lett till att korttidsutbildade kvinnor förväntade livslängd till och med sjunker. För kvinnor som till exempel jobbar inom omsorgen innebär den här höjda pensionsåldern som regeringen och de borgerliga partierna tidigare i år enigt beslutat om bara att de får jobba längre tid av sina allt kortare liv. Pensionssystemet funkar inte. Inte för att pensionsåldern är för låg utan för att själva pensionerna är för låga. Var fjärde person får ångest av att få hem sitt orangea kuvert och 13-åringar känner att de behöver spara pengar till sin pension. Det är en befogad oro. De som går i pension idag kommer att få halva lönen i pension och det kommer att sänkas än mer med senare generationer. Fru talman, det här handlar om. Det är vi som byggt landet som får betala när de som redan har ska ha ännu mer. Det är skamligt. Jag citerar, pensionen räcker till mat och hyra, sen är det stopp för de här kvinnorna. Jag vet flera över 70 år som jobbar extra för att få ihop till nöjen. Jag vet en pensionär som nu behöver en stor renovering av sina tänder och där får dottern hjälpa till att betala. Det är hemskt att inte kunna fixa det själv när man jobbat ett helt liv, säger Ann-Marie Ekström från PRO i Botkyrka i en intervju i tidningen Mitt i. Vi svenskar arbetar idag längst i hela EU. Samtidigt ligger vi i botten när det gäller nivån på pensionerna.
Vi har störst andel fattigpensionärer i Norden. Nära hälften av alla kvinnor som är ålderspensionärer idag har garantipension. Alltså den lägsta statliga bottenskyddet. Det nuvarande pensionssystemet är oförutsägbart och skapar otrygghet för människor. Vi menar att vårt gemensamma pensionssystem bör vara konstruerat så att det ger ekonomiska förutsättningar för ett värdigt liv när tiden i arbetet är avslutat. Fru talman, Vänsterpartiet har under en lång tid drivit på för att höja pensionerna. Klyftorna i Sverige växer till följd av en ekonomisk politik som gynnar få på bekostnad av alla oss andra. Pensionssystemet är en del av den politiken. Över 300 000 svenska pensionärer riskerar att hamna under EU:s fattigdomsgräns. Varannan kvinna som jobbar hela sitt yrkesliv får så låg pension att hon tvingas ansöka om garantipension. Sedan garantipensionen infördes har pensionärer med den inkomsten halkat efter rejält. I genomsnitt har de haft en reell inkomstökning på 15% jämfört med 45% för förvärvsarbetande. Fru talman, det är de här människorna vi talar om, och de flesta är alltså kvinnor. Expressen för ett tag sedan beskrev några av dessa kvinnor hur deras vardag ser ut. Jag har inte råd att äta fisk, säger Jennifer, 66. Julklappar till barnbarnen köper jag bara var femte år, säger Eva, 76. Jag önskar jag kunde ha lite roligare för mina besparingar än att bara överleva, säger Kerstin, 66. Fru talman, att fylla de stora hålen mellan de som lever på låga pensioner och den övriga befolkningen krävs en rejäl höjning av pensionerna. Vänsterpartiet menar att pensionärer inte ska behöva riskera fattigdom och att inkomstutvecklingen för gruppen på sikt behöver hålla jämna steg med den allmänna löneutvecklingen. Vi föreslår i årets budgetmotion en höjning av garantipensionen med 1 000 kronor per månad som ett första steg. Fru talman, regeringen skapar ökad ojämlikhet, för samtidigt som man gör på tok för lite för pensionärerna sänker man skatten för de redan rika. Den borttagna värnskatten kostar i budgeten drygt 6 miljarder per år. För bara drygt halva den summan hade man kunnat bifalla vårt förslag och ge rejält höjda pensioner för den som byggt vårt land. Regeringen föredrar alltså att ge till exempel Volvos vd Martin Lundstedt en skattesänkning på 2,5 miljoner per år. Och det sker dessutom efter den nu gällande budgeten som Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna har röstat igenom och som inneburit mer till de rika och mindre till välfärden och alla oss andra. Istället hade det kunnat gå till att i alla fall att kunna ge en julklapp till barnbarnen, att kunna äta lite godare mat. Till att leva, inte bara överleva. Men hur är det man brukar säga? Var och en är sig själv närmast. Fru talman, vi vill höja pensionerna. Idag ligger den allmänna pensionsavgiften på cirka 17% på löner under 40 000 i månaden. Högre inkomster är ofta högre försäkrade med avgifter på 30% genom avtalspensionen. Det är därför rimligt att avgiften och därmed pensionen höjs för dem som med löner under 40 000 i första hand. För att öka jämlikheten vill vi undersöka möjligheten att använda pensionsavgiften som ligger över inkomsttaket. De bör gå tillbaka till det gemensamma pensionskollektivet. Med ett snabbt räkneexempel skulle de kunna höja pensionerna ytterligare med i genomsnitt 900 kronor i månaden för alla som tjänar under 40 000. Sjuk- och aktivitetsersättningen borde också höjas. Det är en grupp pensionärer, de pensionärer som har sjukersättning, så kallade sjukpensionärer, som man ofta glömmer. Den gruppens inkomst borde också höjas med 1 150 kronor per månad. Fru talman, Sveriges pensionärer förtjänar så långt mycket bättre än vad de får idag. Vänsterpartiet vill se rejäla satsningar och rimliga pensioner. Därför avstår vi i dagens omröstning. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Hans Eklind, Kristdemokraterna, för anförande. Fru talman.
Kristdemokraternas förslag när det gäller det här utgiftsområdet, ekonomisk trygghet för våra äldre, finns utförligt redovisad i vår partimotion. Och vi har även ett särskilt yttrande i detta avsnitt. Kristdemokraterna har länge varit drivande för att skapa bättre ekonomiska villkor för våra pensionärer. Under alliansregeringarna mellan 2006 och 2014 så förhandlade vi fram 5 skattesänkningar på pensioner och 3 höjningar av bostadstillägget för pensionärer. Att stärka ekonomin för de sämst ställda pensionärerna är viktigt för oss kristdemokrater. Under förra mandatperioden så la vi i budgetmotion efter budgetmotion fullt ut finansierat ett borttagande av skillnaden mellan skatt på arbete och skatt på pension. Tillsammans med Moderaterna så fick vi i denna kammare för ett år sedan gehör för 2019 års budget, vilket innebar att skatten sänktes för alla pensionärer, inte bara de med en pension över 17 200, vilket var alternativet. Och för en pensionär med sisådär 14 000 kronor i pension så innebar det faktiskt 1 300 kronor mer i plånboken per år. Under hösten så har riksdagen fattat beslut, under denna höst har vi fattat beslut om, genom en överenskommelse i riksdagens pensionsgrupp, att vi ska höja garantipensionen och vi ska höja taket i bostadstillägget. Vi kristdemokrater vill gärna höja taket till 7 500 kronor, men nu blev det 7 000 kronor och det är viktigt. Men samtidigt så måste vi här inne hörsamma det problem som finns, nämligen att 44% av de pensionärer som har rätt till bostadstillägget faktiskt av någon anledning inte tar del av det. Bostadstillägget utgör ju ett väldigt viktig del av det grundskydd som utformats. Man kan därför, fru talman, därför konstatera, och det är lätt för den som vill kontrollera, att vi kristdemokrater prioriterar de äldres situation, inte bara när det är dags för valrörelse. Fru talman, premiepensionen den kan ju tyckas vara en väldigt liten del av den totala allmänna pensionen. Trots allt är det bara 2,5% som sätts in utan den pensionsgrundande inkomsten på ditt och mitt eget premiepensionskonto. Men med tiden blir premiepensionen en betydande del. Premiepensionen ger oss dessutom en valfrihet. Vi får själva välja hur vi vill att våra pensionsmedel ska förvaltas. Vi får välja vilka risker vi vill ta och hur aktiva vi vill vara. I pensionsöverenskommelsen från 2017 finns det beskrivet att vi ska reformera premiepensionen i 2 steg. Det första steget har nu genomförts och kan beskrivas som ett stärkt konsumentskydd. Vi har städat bort oseriösa förvaltare och vi har gett mycket tydligare och högre anslutningskrav. Nu hoppas jag att vi får en utvärdering som visar att de åtgärder som vidtagits varit korrekta och balanserade innan vi nu tar tag i steg 2 som i detta nu finns ute på remiss. Fru talman, jag vet att procentsatser lätt blir väldigt abstrakt, men jag tänkte ändå ge mig på det. Premiepensionen har sedan starten vuxit med över 7% per år. Och det ska jämföras då med inkomstpensionssystemets dryga 3%. Den här skillnaden är betydelsefull därför att tillväxten, om den bara är 2% högre per år under 40 år, så har den som har haft en snittinkomst på 30 000 kronor i månaden 200 000 kronor mer i pension. Premiepensionen har dessutom bidragit med drygt 250 miljarder kronor till den svenska riskkapitalförsörjningen. Att uppmuntra det här aktiva valet som vi kan göra, att välja fonder på fondtorget, är alltså inte bara bra för vår egen framtida pension, utan den är också väldigt, väldigt viktig för vårt svenska näringsliv, för vår konkurrenskraft i en globaliserad värld. Pensionsspararna förser alltså svenska företag med kapital för investeringar. På så vis kan företagen växa, vi får en högre tillväxt i ekonomin och pensionerna blir högre. Det här ska vi vara rädda om. Det är därför viktigt att vi hanterar utformningen av premiepensionen på ett klokt sätt. I steg 2 som nu finns ute på remiss så verkar utredaren dock att tolka direktivet som att de aktiva valen i princip ska upphöra. Han ger prognosen att 3 000 miljarder av systemets totalt 4 000 miljarder ska hamna i förvalet AP7. Men vad får det för konsekvenser om det blir så?
Vi får ju inte fatta beslut som gör att kapitalflödet styrs över från svenska bolag till globala indexfonder. Förutom det här kapital för investeringar så finns det en annan vinst med premiepensionen, och det är att den har haft en stor påverkan på hållbarhetsutvecklingen i den svenska marknaden. Och det beror på att de svenska pensionsspararna, det vill säga vi bryr oss om hållbarhet och vill göra medvetna val. Huvuddelen av det som idag finns i placerat kapital har hållbarhet och miljömedvetna val. Jag läste i morse en ganska fantastisk sak. Över 70% av kapitalet som idag finns på fondtorget är investerat i fonder som uppfyller kraven på hållbara investeringar. Och än bättre, det fortsätter att öka. Vi och jag har påverkat hur vi investerar och hur företagen ska investera. Och då blir ju naturligtvis även den här gången frågan relevant. Om vi nu styr över kapitalflödet mot globala indexfonder, hur påverkar det hållbarheten? Vi kristdemokrater vill ha en fortsatt valfrihet för premiepensionsspararna. Jag tror på mer av folkbildning kring hur det här fondvalet fungerar, hur man kan göra fondval så att konkurrenskraften till förvalet blir ordentligt. Förvalet är bra, men den innebär samtidigt en risk att kapitalflödet styrs mot utländska bolag som ingår i så kallat globalt index och samtidigt bort från våra egna svenska bolag. Och den utvecklingen är inte bra på sikt för oss som vill ha ett starkt, långsiktigt och hållbart pensionssystem. Då vill jag önska alla en som avslutning en välsignad jul och en god ledighet. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Teresa Cavallio, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Den ekonomiska tryggheten för äldre är en central del av den svenska välfärdsmodellen. Den som har arbetat och bidragit till samhället, som har varit med och byggt Sverige till det fantastiska land det är, ska kunna gå i pension och känna trygghet med en rimlig inkomst. Vi har sedan drygt 20 år ett robust och hållbart pensionssystem som inte längre vältrar över skulder på framtida generationer, och där den pension vi tjänat in genom hela livet kompletteras med ett skattefinansierat grundskydd för att motverka ekonomisk utsatthet för den som inte tjänat ihop tillräckligt. Pensionssystemet är stabilt, men det levererar alldeles för dåligt i alldeles för många fall. Det beror delvis på att vi lever allt längre, men också för att vi avsätter en för låg avgift. Medellivslängden har ökat med 3,5 timmar per dygn. Och den förväntade tiden som pensionär är idag 3 år längre än när vi beslutade om det nya pensionssystemet på 90-talet. I grunden är det här naturligtvis oerhört positivt. Något väldigt glädjande att vi lever allt längre. Men det innebär att pensionerna också blir lägre, eftersom de måste räcka under allt fler år vi har som pensionärer. Och för att motverka sjunkande pensionsnivåer måste oundvikligen arbetslivet bli mer hållbart och successivt förlängas, såväl genom att inträda på arbetsmarknaden något tidigare som att orka lite längre. Ett annat sätt att öka inbetalningarna till pensionssystemet är att justera själva avgiftsnivån. Och med tanke på att den beslutade nivån på 18,5% av lönen i praktiken har sänkts till 17,21%, så är det en fullt rimlig slutsats och ståndpunkt att dagens pensionssystem visserligen har en bra modell, men är underfinansierat. Vi betalar helt enkelt inte lika mycket som vi en gång beslutade att vi behövde göra. Vi socialdemokrater har satt upp målet att vanliga löntagare på sikt ska ha 70% av slutlönen i pension. Och för att nå dit så ser vi att det kommer behövas både och, det vill säga både ett förlängt arbetsliv och en höjd ålderspensionsavgift. Fru talman, när vi hanterar pensionerna så jobbar vi med väldigt långsiktiga perspektiv som vi behöver ta ansvar för.
Men det betyder naturligtvis inte att vi kan blunda för att arbetslivet och andra faktorer utanför själva pensionssystemet påverkar vilken pension vi en dag kommer att få. Och att historiska orättvisor och ojämställdhet också får genomslag idag. Tvärtom så behöver de förändringar som påverkar framtida pensioner kompletteras med åtgärder här och nu, utan att vi för den sakens skull frångår de principer som gör att vi idag faktiskt har det här robusta och hållbara pensionssystemet. För att nämna något exempel på vad vi socialdemokrater drev igenom redan förra mandatperioden då vi återkom till makten som gav omedelbar effekt för pensionärernas ekonomi, så förbättrade vi bostadstillägget vid två tillfällen. Vi sänkte också skatten för pensionärerna och i det sammanhanget så vill jag breda ut texten lite grann och rekapitulera att det var den gamla moderatledda regeringen som införde den här orättvisa ordningen att pensionärer betalar högre skatt än den som förvärvsarbetar. Naturligtvis en fullständigt orimlig ordning eftersom pension är uppskjuten lön och naturligtvis ska beskattas lika. Och redan under förra mandatperioden så började vi att städa undan efter Moderaternas kaos på det här området. Och vi började med att ta bort den orättvisa skatteklyftan. Vi har även i den här budgeten ytterligare ett steg i den riktningen. Och jag vill påminna om att skatteklyftan mellan pensionärer och den som förvärvsarbetar därmed helt hade varit borta om det inte vore för att Moderaterna och Kristdemokraterna med stöd av Sverigedemokraterna förra året hade tryckt igenom ytterligare ett jobbskatteavdrag. Men för oss socialdemokrater ligger målet fast. Vi ska ta bort den här klyftan. Det är en principiellt viktig fråga som handlar om rättvisa, anständighet och respekt för landets pensionärer. Fru talman, för att också här och nu förbättra den ekonomiska tryggheten för pensionärer ytterligare så är vi glädjande nog i den blocköverskridande pensionsgruppen överens om förbättringar av grundskyddet. I och med den här budgeten så realiseras nu flera viktiga förbättringar. Vi höjer taket i bostadstillägget ytterligare en gång och vi höjer garantipensionen för första gången på väldigt länge. Om bara några veckor så kommer således 675 000 pensionärer att få en ökad disponibel inkomst med upp till 1500 kronor per månad efter skatt. Det går inte att säga någonting annat än att det är ett rejält och välkommet tillskott för väldigt många. Under mina dagar som pensionspolitiker så har jag mött en hel del synpunkter och oro kring att grundskyddet för de mest utsatta pensionärerna inte räcker till. Och jag delar den oron. Jag delar oron för utsatthet och ökade klyftor i samhället. Därför är höjningen av garantipensionen och bostadstillägget väldigt viktig. Men, fru talman, jag har faktiskt om möjligt mött ännu mer synpunkter och frustration över att den som har arbetat och slitit ett helt arbetsliv ändå kan få en så pass låg pension att det inte skiljer nämnvärt från mellan den som har arbetat och den som får garantipension från samhället. Lika rätt som det är att göra den här nyss nämnda förbättringen av grundskyddet, lika rätt är det också att ha ett respektavstånd där det faktiskt lönar sig att ha arbetat. Att höja pensionerna för den här ganska breda gruppen pensionärer som efter arbetslivet har en intjänad inkomstpension i spannet 9 till 17 000 kronor, det är för oss socialdemokrater en högt prioriterad fråga. För att dagens pensionärer ska få en högre inkomstpension har vi utöver förslag om höjd ålderspensionsavgift och ett mer hållbart och successivt förlängt arbetsliv dessutom föreslagit ett skattefinansierat tillägg till inkomstpensionen just för den här gruppen pensionärer som skulle ge en ökad inkomst med upp till 600 kronor i månaden. Det skulle till skillnad från den vanliga inkomstpensionen alltså vara ett skattefinansierat tillägg, men som vi tänker oss då skulle betalas ut automatiskt tillsammans med den övriga pensionen från Pensionsmyndigheten för att det skulle vara så enkelt som möjligt för den enskilda. Men i den här specifika delen, fru talman, så ser jag fram emot att få återkomma förhoppningsvis inom en inte allt för avlägsen framtid. Och jag hoppas då naturligtvis också på att det här är något som kan ha fått ett ännu bredare stöd i riksdagens kammare. Så
Avslutningsvis återstår nog inte så mycket mer för mig än att yrka bifall till utskottets betänkande och passa på att önska talmannen, utskottets ledamöter och personal, men naturligtvis framförallt landets pensionärer och pensionssparare som förhoppningsvis lyssnar på debatten idag, en fortsatt glad Lucia och ett gott 2020. Tack. Tack så mycket. Och då har Katarina Brännström, Moderaterna, och Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna, begärt replik. Och vi börjar med Katarina Brännström. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag lyssnade på Teresa Cavallo och hör om de orättvisa skatterna och hur orättvist det är. Vet Teresa Cavallo när det var som mest orättvist? Före 2006. Före alliansen. Då var det väldigt orättvisa skatter för pensionärer i Sverige. Då betalade varenda pensionär minst 1 000 kronor mer i skatt varje månad. Med våra skattesänkningar under alliansåren, det var 5 stycken för pensionärerna, så fick pensionärerna 1 000 kronor mer i plånboken. Jag tycker det är lite magstarkt att man nu pratar om orättvisa skatter. Man kan alltid diskutera vem som ska betala mer eller mindre. Och det kommer vi kanske aldrig vara riktigt överens om. Men det orättvisa var att ni pungslog ju de stackars fattigpensionärerna som fanns på den tiden på mycket, mycket mer i skatt. Det var orättvist. Bästa och säkraste sättet för varje människa att få mer i plånboken, det är för det första att arbeta. Och för det andra att få sänkt skatt. Och det gäller även för pensionärer. Man bör arbeta längre upp i åren. Man bör också kunna arbeta mer under tiden man ska arbeta under sin aktiva period. Jag kan inte heller förstå varför den här regeringen väljer att under nästa år inte sänka skatten för dem med de lägsta pensionerna. Ni sänker skatten för pensionärer som har 17 000 kronor i pension, men inte för någon annan. Jag tycker inte ni ska prata så mycket om orättvisa, för det är ni som skapar den just nu. Tack. Tack så mycket. Teresa Carvalho, Socialdemokraterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Katarina Brännström säger att man kan alltid diskutera vem som ska betala mer i skatt. Mitt besked är att vi socialdemokrater menar att pension är uppskjuten lön och ska beskattas lika som lön. Det beskedet ligger fast. Vi kom till makten 2014 och började då städa upp efter den här införda orättvisan. Steg efter steg så tog vi bort den skatteklyftan. Och anledningen till att vi nu framförallt har en skattesänkning till de som har de lite högre pensionerna, det beror ju på att vi redan har tagit bort den orättvisa skatten för de som har lägre pensioner. Mitt besked ligger fast. Vi socialdemokrater har hela tiden tyckt, och vi tycker än idag, att pension är uppskjuten lön och ska beskattas lika. Vad Moderaterna tycker i den frågan tycks variera, men för oss socialdemokrater så ligger det målet fast. Tack. Tack så mycket. Katarina Brännström, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Alltså, det är ju rätt märkligt när man lyssnar på att städa upp. När vi gav människor mer i plånboken så skulle ni städa upp. Alla, även de som arbetade, fick mer i plånboken. Alla pensionärer fick mer i plånboken. Det var bara det att de som arbetade fick lite till mer i plånboken. Är det det som är någonting att städa upp? I så fall tycker jag att ni skulle städa upp nu när ni faktiskt har makten. Att ge de fattigpensionärer som ni brukar använda som ett väldigt fint uttryck, men som just nu lyser med sin frånvaro, för de som har riktigt låga pensioner. För de som har jobbat deltid, för kvinnor i lågarbetsyrken, de lämnar ni ju nu, för nu har ni ju uppnått någon sorts rättvisa. Det är en otroligt märklig sätt att argumentera på. Det blir rättvisa när man betalar lika mycket skatt trots att man har en väldigt liten inkomst. Vi sänker skatten för alla, och det tycker vi är rättvist. Tack så mycket. Teresa Carvalho, Socialdemokraterna, slutreplik. Tack så mycket, fru talman. Jag måste erkänna att jag är något förvånad över Katarina Brännströms otroliga upprördhet över att vi socialdemokrater står upp för att pensioner uppskjuten lön och ska beskattas lika. Mitt besked ligger fast.
Det är någonting som vi socialdemokrater kommer att fortsätta att eftersträva. Och jag hoppas bara att nästa gång Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna får för sig att gå samman. Att man lär sig av misstaget man tidigare har gjort och inte återupprepar att det blir en ökad skatteklyfta. För mig är det alldeles självklart att pensionärer inte ska betala mer i skatt än den som idag är förvärvsarbetande. Sedan vill ju vi göra annat också, fru talman, än att använda skatteinstrumentet och införa en rättvis beskattning. Vi vill ju även exempelvis då ha ett tillägg till inkomstpensionen för dem som har en inkomstpension precis över garantinivån, så att det också lönar sig att ha arbetat lite mer. Tack. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa replikskifte startas av Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag förstår att det i regeringsställning kan vara svårt att göra prioriteringar som kan vara både tuffa och svåra ibland eller kanske ofta. Men ändå så funderar jag väldigt mycket över regeringens prioriteringar när det gäller de äldre. Jag kan inte förstå hur regeringen kan prioritera bort de äldre så som man gör så ofta. Det är människor i det här landet som har arbetat och slitit hela livet när det gäller pensionen till exempel. Och ändå vill regeringen bara öka pensionen med 200 kronor. Varför tar man inte till kraftfullare prioriteringar som ger någonting lite mer? 200 kronor, det är inte mycket att komma med. Jag vill påminna om också att Sverigedemokraterna ökar upp det här med 800 kronor så att det åtminstone blir en tusenlapp extra i månaden. Förutom det så sänkte regeringen skatten på pension, vilket var väldigt bra, i årets höstbudget till en kostnad av 4,33 miljarder kronor. Men istället för att sänka pensionsskatten ytterligare så valde man istället att sänka värnskatten till en kostnad av 6,1 miljarder kronor. Varför har regeringen gjort den här prioriteringen? Tack så mycket. Teresa Carvalho, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Förbättringen av grundskyddet som regeringen tillsammans med partierna i pensionsgruppen nu genomför måste naturligtvis ses som en helhet. Garantipensionen och bostadstillägget hänger ju ihop och höjs nu med upp till 1 500 kronor i månaden efter skatt. Att framställa det som någonting fjuttigt, det tycker jag faktiskt är lite hånfullt mot alla pensionärer som nu vänder på varenda krona för att ha råd att köpa julklappar till barnbarnen. Sedan noterar jag vidare att Sverigedemokraterna inte alls är lika angelägna om att berätta att på det sättet som de föreslår en ytterligare ökning av garantipensionen så sänker man samtidigt bostadstillägget i den konstruktionen man har valt. Så att den sammantagna differensen mellan förslagen är inte alls så stor som ledamoten försöker att ge sken av. Men det finns en annan viktig skillnad i förslagen, och det är att Sverigedemokraterna i sin konstruktion dessutom väljer en modell som minskar respektavståndet och som gör det jämförelsevis mindre lönsamt att arbeta. Jag tycker att det är riktigt och viktigt att göra den här förbättringen av grundskyddet som vi nu faktiskt gör. Men innan vi gör det ännu mer så anser vi socialdemokrater att det är prioriterat att höja inkomstpensionerna för de pensionärer som har arbetat ett helt arbetsliv men som ändå får tämligen låga pensioner. Det är också en fråga om rättvisa. Tack så mycket. Ann-Kristin From Utterstedt, Sverigedemokraterna. Tack, fru talman, och tack ledamoten för svar på frågan, även om jag noterar att ledamoten överhuvudtaget inte säger någonting om värnskatten och prioriteringen man har gjort där, varför man väljer. Socialdemokraterna vill framställa sig själva som det parti som är allra bäst för de äldre. Menar nu i talarstolen här idag att vi Sverigedemokrater är hånfulla. Jag menar att det är precis tvärtom just nu. Socialdemokraterna är inte alls något parti att räkna med för de äldre. Och jag tycker att Socialdemokraterna ibland beter sig hånfullt mot pensionärerna genom att inte ge dem fullt ut det stöd som de skulle behöva. Tack så mycket. Teresa Carvalho, Socialdemokraterna, slutreplik.
Fru talman, låt oss tala om skatt. Vad gäller värnskatten så är det inte någon hemlighet att det inte var Socialdemokraternas högsta önskan. Utan det var en konsekvens av den kompromiss vi gjorde för att också få igenom annan politik som stod högre upp på vår agenda. Men låt oss tala om den skatt som pensionärerna betalar. Och låt oss tala om Sverigedemokraternas track record på det här området. Låt oss tala om 2014 då vi socialdemokrater kom tillbaka till makten. Vad var det första som hände då? Jo, vi ville ta bort delar av den orättvisa skatten som pensionärerna betalar. Och vad var det Sverigedemokraterna gjorde då? Jo, då gick man tillsammans med Moderaterna och Kristdemokraterna och försköt den reformen. Låt oss tala om vad som hände förra året då Sverigedemokraterna hade möjlighet att stå upp för det man hade sagt. Att pensionärer inte skulle betala högre skatt än den som arbetar. Vad gjorde man då? Jo, man gick samman med Moderaterna och Kristdemokraterna och såg till att det fortfarande finns en skatteklyfta mellan pensionärer och löntagare. Vi socialdemokrater vill ta bort den orättvisa skatten för pensionärer. Sverigedemokraterna har ett track record på det här området som inte är riktigt medger detsamma. Tack så mycket. Och jag ber om ursäkt att jag missade att sätta på klockan från början. Då var det replikskiftet avslutat och nästa talare är Martina Johansson, Centerpartiet. Tack, fru talman. Ekonomisk trygghet vid ålderdom innebär framförallt att man har en pension. Därför är det extremt viktigt att vi har ett tryggt och förutsägbart pensionssystem. Eftersom vi i Sverige har den unika pensionsgruppen så finns garantin för långsiktighet och stabilitet. Det är inte olika regeringar som ska förändra systemet utan det är den tvärpolitiska pensionsgruppen som genom överenskommelser ser till att vi alla vet förutsättningarna för att få en pension. Genom Pensionsmyndigheten och minpension.se så får vi enkelt en blick för vilken pension vi kan komma att få. Dock kan informationen bli bättre. Och här har regeringen en viktig uppgift att se till att alla kanaler utvecklas och blir mer kända. Informationen behöver börja tidigare, redan i skolan. Vilket vi i Centerpartiet driver på för och dessutom behöver den fortsätta genom arbetslivet, genom arbetsmarknadens parter. Men det viktigaste som alla behöver veta, och det är att det är livsinkomsten. Det är det som avgör pensionens storlek. I riksdagen har vi under året beslutat att höja garantipensionen och bostadstillägget. Det är bra. Det gör att det blir bättre för dem med de lägsta pensionerna. Och det är viktigt för oss i Centerpartiet eftersom det framförallt är kvinnor som har garantipension och de lägsta pensionerna. Därför är den här åtgärden ett sätt att öka jämställdheten. Pensionsgruppen har ett fortsatt viktigt uppdrag för att förbättra på jämställdhetsområdet. Det är långt ifrån alla som är berättigade till bostadstillägg som söker det. Och här måste regeringen driva på Pensionsmyndigheten så att fler får kunskap om bostadstillägget. Genom mindre boendekostnader som skapar större utrymme i plånboken till annat. Dessutom är handläggningstiderna för bostadstillägg hos Pensionsmyndigheten allt för långa. De måste kortas så att det går fortare att få ett beslut. Här har regeringen också ett stort ansvar. Så med det, fru talman, så vill jag yrka bifall till utskottets förslag. Tack så mycket. Och nästa talare är Barbro Westerholm, Liberalerna. Fru talman, ja, det här är andra debatten vi har i höst i samma ämne. För ett par månader sedan så diskuterade vi ju de väldigt positiva förändringar som sker i pensionssystemet. Det här att höja garantipensionen alldeles nödvändigt, det här var inte en enkel sak för att vi bygger ju på arbetslivsinkomsten och det måste finnas ett respektavstånd mellan garantipension och pension som man har så att säga arbetat ihop. Jag tycker att man har kommit till en rimlig lösning. Bostadstillägget,
alldeles nödvändigt att höja. Och det är ju väldigt pricksäkert också. Men här, precis som tidigare har sagt, så informationen om att om man har rätt till bostadstillägg måste förbättras. Jag skulle ju helst se att det gick med automatik i samband med att man lämnar sin deklaration eller får då vad man ska betala i skatt. Och, men man måste nog också titta närmare på varför söker man inte, vad är det för bakomliggande faktorer? Ja, det här med pensionerna, vi ska ju vara jätteglada över att vi inte fick samma situation som Frankrike sitter i idag med generalstrejk. Vi klarade att göra denna omfattande förändring av vårt pensionssystem, det tidigare som vi inte hade råd med, ATP-systemet, till nuvarande system under 90-talet. Och att vi nu arbetar stegvis vidare med, för att förbättra situationen, som har nämnts i flera inlägg här, för de sämst ställda pensionärerna. Och där ingår ju dels en förbättring av deras inkomst successivt, men också att förändra de utgifter de har. Och jag ser fram emot utredningen om tandvårdsförsäkringen som kommer nästa höst, vad den kan innebära för lättnader i utgifter för alla dessa årsrika människor som har sina tänder kvar. Men hur vi ska få råd framöver? Ja, vi har höjt då åldern upp till vilken vi har rätt att finnas kvar i arbetslivet. Men vi måste ju också bli duktigare på att öppna möjligheterna för de som vill fortsätta att arbeta efter 68-69 år. Och där är det ju av intresse det arbete som Delegationen för senior arbetskraft just nu genomför. I dagarna har det ju kommit en rapport som handlar om bortvald på grund av ålder och om åldersdiskriminering och rekryteringar. Och det här har man då samlat de studier som har gjorts. Hur ser arbetsgivare på människor i olika åldrar? Ja, bra att vara mellan 30 och 40 år. Sen går det ut för. Och är man 60 plus så kan man i princip glömma att ta sig tid och söka nytt jobb. Det här har vi inte råd med i Sverige. Vi måste öppna upp för alla som vill och kan bidra till vårt välstånd med arbete. Och vi måste också bli bättre på att få människor att orka arbeta högre upp i åldrarna. Och det är någonting som den här Delegationen för senior arbetskraft diskuterar mycket. Insatser inom området arbetsmedicin, företagshälsovården måste bli mycket, mycket bättre. Människor måste tidigare i arbetslivet kunna utbilda sig men också ändra arbetsuppgifter för att orka arbeta högre upp i åldrarna. Det här är ju inget som löser dagens då fattigpensionärers situation, men det förebygger att vi ökar på den gruppen i framtiden. Och hur är det med de olika arbetsgivarna? Det här är kanske något som hör bättre hemma i en annan utskottsdebatt, men jag vill ändå nämna det här. Staten är sämst på att möjliggöra för 67-plussare att fortsätta i arbetslivet. Regioner och kommuner är lite bättre och faktiskt bäst i näringslivet. Därför att där ser man till behovet av kompetens och är det då några som är väldigt kompetenta och är uppe i åren, ja då har man kvar den arbetskraften. Det är vad vi har funnit i den här Delegationen för senior arbetskraft. Så här finns utmaningar. 1 oktober nästa år så kommer
ett slutbetänkande från delegationen med, som jag hoppas, skarpa förslag som ändrar synen, den ålderistiska synen på årsrik arbetskraft, som öppnar upp möjligheterna för människor som vill och kan fortsätta att arbeta och med sitt arbete bidra till vårt välstånd och därmed solidariskt också kunna finansiera de välfärdsinsatser, hälso- och sjukvård och så vidare som vi så väl behöver i ett land där idag faktiskt sjukvården går på knä. Med detta vill jag önska då fina helger och ett gott nytt år. Inte minst till talmannen, men till er som sitter här och de som kanske sitter och ser på den här debatten via sina tv-apparater. Tack! Tack så mycket för hälsningen också. Och då var det anförandet över och nästa går till Janine Alm Eriksson, Miljöpartiet. Tack fru talman. Ja, alla har rätt till en värdig ålderdom. Till att kunna leva ett gott liv på ålderns höst utan att behöva vända och vrida på varje krona i slutet på varje månad. Till att kunna känna den trygghet som en tillräcklig pension innebär. Vi vet att det inte ser ut så idag. Allt för många pensionärer lever med ekonomiska villkor som inte gör det möjligt att leva ett fullgott liv. Trots en låg levnadsstandard och små utgifter räcker pensionen för flera inte till. Och det är till civilsamhället i form av bland annat kyrkor och hjälporganisationer som allt för många äldre är utlämnade för att få mat under månadens sista dagar. De senaste 15 åren har de allra fattigaste pensionärerna nästan fördubblats. Fler och fler har tvingats in i en extremt utsatt ekonomisk situation som för många skapar svåra livsförutsättningar. Det är möjligheten att på olika vis delta i samhället som begränsas. Och många uppger att det sociala livet får stå tillbaka. Ensamheten breder ut sig. Miljöpartiet gick till val på att förbättra livsvillkoren för de pensionärer i Sverige som har det allra sämst. Och att prioritera gruppen med allra lägst pension. Och det är ju nu regeringens politik. Efter en överenskommelse i pensionsgruppen. Ingen ska behöva vända sig till ideella krafter för att under månadens sista dagar ha råd med mat. Genom att höja grundnivån i garantipensionen med 200 kronor samtidigt som vi höjer taket i bostadstillägget skapas en rejäl förbättring i mångas plånböcker. Båda delarna är satsningar som tydligt träffar de pensionärer som behöver de där extra pengarna allra mest. Tillsammans är det omkring 675 000 pensionärer som direkt berörs av förslaget och särskilt gynnade kvinnorna som idag lever mer i ekonomiskt utsatthet. Fru talman, att Sverige idag är ett av världens mest jämställda länder har vi ju generationer av tidigare kvinnokamp att tacka för. De feministiska segrar som vi har skördat under de senaste årtiondena har inte kommit av sig själva, utan det är modiga människor som gått före. Som tagit striden för de rättigheter som vi idag ser som självklara. Sverige är idag mer jämställt än det någonsin har varit. Och trots att det finns konservativa krafter i samhället som vill backa utvecklingen så tyder ändå allt på att vi går framåt. Och pensionen är en av våra viktigaste jämställdhetsfrågor. Det är de som är äldre idag som har stridit för att Sverige ska bli ett av världens mest jämställda länder. Och det är tack vare dem som pensionsgapet mellan kvinnor och män inte kommer att vara lika stort för våra barn som det ju tyvärr är idag. Ett jämställt arbetsliv är avgörande för att höja kvinnors pensioner. Att dela lika på föräldraliv och hemarbete är två av många faktorer som gör att kvinnors ställning på arbetsmarknaden kan stärkas. Och det ger även utslag på pensionerna. Här är vår samlade politik för ett jämställt samhälle avgörande. Men vi behöver också rikta insatser till de kvinnor som på grund av ett ojämställt samhälle idag har de allra sämsta pensionerna. Och det gör vi. De prioriteringar som regeringen gör i den här budgeten träffar rätt. Genom att höja garantipensionen och bostadstillägget riktar vi insatserna på de som lever i allra största ekonomisk utsatthet, vilket oftast är kvinnor. Den pension som alla ska få ut ska gå att leva på och ingen ska förpassas till fattigdom. Fru talman,
Utöver satsningen i den här budgeten driver ju regeringen också på för en politik på andra områden som ska förbättra förutsättningar för framtida generationer att kunna leva på sin pension. Med ett flexiblare arbetsliv som gör det lättare att stanna kvar längre på jobbet skapas också möjlighet för fler att arbeta längre och genom det öka på sin pension. Samtidigt gör vi också satsningar på ett hållbart arbetsliv så att fler ska orka jobba ända fram till pension. Det är en viktig investering för såväl samhället som för varje enskild individ. Fru talman, satsningarna vi gör i den här budgeten är viktiga för Sveriges pensionärer. Och i januariavtalet har vi dessutom slagit fast att arbetet med att förbättra villkoren för Sveriges pensionärer ska fortsätta under mandatperioden. Därför att de som arbetat ett helt liv på slitiga jobb med dålig lön eller tagit hand om det obetalda hemarbetet, för alla de stärker vi förutsättningarna att ta del av vårt gemensamma välstånd som de också varit med och byggt upp. Och det är inte mer än rätt. Därmed yrkar jag bifall till betänkandet. Tack. Tack så mycket. Och det finns inga fler anmälda till talarlistan. Är debatten därmed färdigdebatterad? Svaret är ja.